Jag heter Johan Falk. Här kommer ett till demo av ett verktyg som kan tolka handskriven matematik och göra grafer och grejer av det. Det här heter Web Equation och tillhandahålls av några som heter MyScript, kan man säga, en liten text. Gratis att använda, ganska begränsat verktyg, men fiffigt på sitt sätt. Det finns tydligen massa grejer man kan göra här. Jag har bara utforskat Web Equation. Man får ett utrymme att skriva på och så får man någon form av graffönster här bredvid. Här kan vi till exempel då skriva saker som integral. Jaha, och så frågan, tolkar det här rätt? Varje gång man börjar gör paus i sitt skrivande så försöker den här tolka. Kan vi se här nere vad det blir för något? Kan man säga, är det här bra eller dåligt? Det är bra. Integralen av, säg, x kvadrat minus x. Dx. Jag sitter på en dator och gör det här och så vill man inte riktigt göra egentligen. Man vill ha en tablet eller någonting. Nej, det där var inte riktigt bra, tyvärr. Det ska vara det där. Det gick mycket bättre. Tack. Så det här är det vi har. Vi kan inte visa det här som graf just nu. Hade jag skrivit en funktion hade jag aldrig kunnat rita upp det. Vi får det här som LaTeX om vi vill klistra in det och använda ett LaTeX-dokument. MathML som ett alternativt språk för att beskriva matematik. Och vi kan klicka på den här Compute with Wolfram Alpha. Och det är inte så dumt. Wolfram Alpha är en grym motor för att tolka matematik och andra uttryck. Så här input och sen så visar den. Här är en graf som visar den här integralen. Vi får ett resultat, en beräknad integral och grejer. Vi har en form av vad heter det? Primitiv funktion och grejer. Så funkar den. Kan jag se om jag kan börja om här och göra en f av x lika med, tolkar den här så får den ju pris faktiskt. F av x lika med, ja, då får den pris. X upphöjt till x kanske, om vi ska vara elaka. X upphöjt till x, stämmer bra, tack. Lika med 7, undrar vad som händer om man skriver så här. Det var precis det jag menade, så det är rätt här i alla fall. Se om Wolfram Alpha kan tolka det. Här är lite knepig. Testa att ta bort den där. Se om jag kan lösa x upphöjt till x lika med 7. Ganska jobbig ekvation. Så fungerar den här. Den tolkar text. Den verkar inte liksom spara variabler och säger om x är lika med, eller liksom lösa ekvationer och sånt där. Så det funkar liksom inte. Det är mindre kraftfull än den här, vad heter det, Fluid Math. Men så kan det vara. Snabbt verktyg, gratis verktyg, och det är också trevligt. Värt att kolla in.